Mattias, ni har nu spelat en kvartsfinalmatch och är en kvartsfinalmatch klokare. Vad lärde ni er i Norrköping? Vi lärde oss att Norrköping är ett tufft lag som inte kommer bli lätt att slå, men att vi måste få till oss ännu mer i returtagningen och våra detaljer i försvaret måste vara klockrena för att vi ska slå dem. Vad tycker du att ni var bäst på i den första matchen? Bäst? Jag tyckte vi första halvlek så tyckte jag vi var, alltså då var vi ännu mer disciplinära i vår utblockering. De fick inte så många offensiva turer. Jag tyckte i andra halvlek fick de några fler andra chanser än i första, och det kommer vara nyckeln för oss att kunna stänga till returtagningen. Ni ledde ju faktiskt matchen i halvtid där med 3 poäng, och det var inte förrän slutet på tredje och framförallt början på fjärde som Norrköping satte in en stöt. Vad var det egentligen som hände då, om man ska skala ner det till så att alla förstår? Ja, de satte in några väldigt viktiga treor. Jag tror Martin Ringström satte 2 i rad där ett tag, och han satte väl rätt många allt som allt, men han satte några viktiga treor, och de fick som sagt några enkla offensiva returer samtidigt som inte vi gjorde poäng. Så då var det den här 10-poängsledningen som Norrköping är så här veteranlag som är bra på att hålla de där 10-poängsledningarna. Det får vi inte. Vi får minska deras runs. Vi måste göra poäng och samtidigt försöka hitta ett stopp där. På tisdag är det hemmamatch, kvartsfinal 2 i Boråshallen. Hur viktig är publiken för dig och för Borås Basket? Ja, publiken betyder ju allt för oss. Framförallt för mig själv också. När det är mycket publik, och det är en av de största anledningarna till att vi har bra hemmarekord, tror jag. För att publiken ger oss extra adrenalin. Det är den sjätte spelaren, det är inte bara klyschigt att säga, utan de ger oss energi, och det är väldigt viktigt att så många som möjligt kommer. Det är nära kvartsfinal 2 nu, hur laddad är du? Jag kan inte vänta, jag önskar att vi hade uppkast just nu, jag är tokladdad. Härligt, då ser vi fram emot det 19.04 på tisdag.